Så här är den senaste Crape-högtalaren som både har RCA in, två stycken, balanserat in, bas- och diskantreglage, utgång till nästa högtalare där, på och av, och det finns automatiskt på och av på den här. Och sen stegbar bygel, så att man kan dels vinkla den uppåt och neråt, man kan också vinkla den vänster höger genom att förflytta de här skruvarna. Man skruvar loss där och så kan man flytta den stegvis åt ena eller andra hållet, så att man alltså kan få den här högtalaren att luta lite neråt eller uppåt eller vänster höger och båda också. Det kan både lutas vänster höger och neråt uppåt genom de här fiffiga grejerna, att det både finns vinkling där på sidan och vinkling där. Väldigt smart. Och den finns på www.billebro.se och det kommer in en container precis nu på torsdag med alla de här, så att det finns gott om dem i lager. Och det är 3 års garanti på dem. Finns på www.billebro.se. Yes.